Thank you.
Efter en misslyckad och sedermera tillbakadragen symfoni så tog Rosenberg krafttag. Och det var tanken på att få vara sig själv, att skriva utan att bry sig om traditionen, att skriva det han själv ville som var så lockande. Under en konsert 1974 på Musikaliska akademin i Stockholm så framförde Sveriges Radios symfoniorkester under Stig Westerbergs ledning Hilding Rosenbergs första symfoni.